stannar där. Så, ja. Ja, gå fram och klappa om. Okej. Säg att hon var duktig. Mm. Det är fint. Det var framför spöket, vänd emot. Andra pratar lite med spöket där och lockar på din hund. Du kan nog plocka utav huvan där. Så ja, så lockar du på hunden. Kolla, kom här! Hunden till! Så, då kan vi försöka se om vi får någon här hälsning. Vad sa du? Att figuranten tar lite kontakt med den. Ja, men kan du ta det med dig kola och så går du till nästa spöke och lyfter av huvan där. Kom hit! Nu kan du lyfta av huvan bara. Sådär. Tar du hand om henne nu då? Kampa med henne. Montera loss trasan och koppla. Och gömma den. Du får ju se om det blir lite... Där, hon blir gravid. Ja, just det. Det tar på lite olika ställen det där. Det ena är en konsekvens av det andra kanske. Ja, fan möjligt. Väldigt slarva krut. Fan, vad krut. Vad har du för krut? Det är inte torrt. Nej. Frågan är om man ska flytta på skytten med tanke på krutvärken. Mm. Ja, egentligen, för det är ju därifrån det drar nu. Mm. Det luktar om det.
Snacka om en snabb graviditet. Ja. Ja, det här är en trevlig hund tycker jag. Ja. Mm, hoppar ju glatt på dig då. Sen kunde du skälla henne fast du var inte så intresserad. Hon liksom började träna din för utställningssäsongen. Liksom. Det var... Alltså jag tycker du gjorde det rätt bra där. Du skulle kunna bli här. Ja. Du har liksom... Talang. Ja, definitivt. Hanteringen accepterar och liksom sticka håller med ansiktet samtidigt. Jag tror att några tänder rök. Ja, jag är inte säker. Leklust. Det är inte där som skapar upp i luften, men dragkrampen likadant. Det är bra, hon jobbar på. Förföljandet, det tyckte hon var roligare än vad skuran tyckte. Hon startar målmedvetet och förföljer alltså framöver. Mm. Men däremot så gripandet är liksom upp och sen så släpper man igen. Mm. Aktivitetsnivån, hon hamnar på en trea. Hon är huvudsak lugn, men hon är lugnt lite grann. Avståndsläck intresse, ja, hon gör ett par startförsök faktiskt. Mm. Vi kommer iväg. Hot, aggressioner. Det har vi ingenting. Nyfikenhet, ja, hon är framme då till slut när hon är där på linjen. Mm. Hon tyckte väl att det var intressant att hon fick syn på figuren först. Då stack hon iväg med sin omgång som kom tillbaka. Leklust. Hon leker aktivt. Samarbete, hon är aktiv med figurant när den är aktiv. Det finns den första gången sen. Dumpe, hur kanske jag stannar. Inte arg. Nyfikenhet på framme, du står eller sitter och pratar. Alltså sitter, du står och pratar med värdmannen när du pratar med honom. Kvarstående rädsla eller intresse? Ljudkänslighet, rädsla. Ja, fortsätter att gå för det gör ju du. Mm. Så jädrans svårt är det inte liksom. Ja. Och när du släpper och stannar då går den fram och tittar efter själva. Kvarstående rädsla eller intresse finns inte heller. Spökena då, hotaggression, ja. Jag skulle väl säga som Baloo då. Till Mowgli. Jösses. Men två hamnar hon på. Det är liksom inte någon kraft i det här va? Nej. Men hon måste liksom försvara dig på något sätt. Och så hon låter så mycket som hon kan så att säga, den här runden. Fast hade det varit liksom två vanliga människor som hade kommit fram till mig, då hade hon reagerat massor. Så det är hon på gatan, då reser hon rök och blir vansinnig. Jaha, uppenbarligen föredrar hon då lite grann utav... Men det är Fällingsbro, så att det är Fällingsbroare, så att det är inte så jävla konstigt kan man ju säga. Bor det väldigt mycket muslimer där? Kameramannen har ingen talan i det här etniska påhoppet som just nu håller på att ske. Nej, hon tycks verka som hon har sett många med sina kondomer över huvudet. Ja. Kontrollerar mot bägge spökarna. Ja, hon är faktiskt, men är lite längre avbrott, så hon gör lite annat också. Käkar gräs bland annat, eller blad var det liksom. Rädsla, hon uppehåller sig huvudsakligen framför dig men har en del avståndsregleringar och lite, kollar lite flyktvägar och sånt där. Trea. Kontakt, ja hon accepterar kontakten med dem. Det är inte så att hon älskar dem men är det så att de insisterar så fan kan hon morsa på dem. Leklust har hon. Hon startar snabbt, leker aktivt. Bitandet inte så bra den här gången. Och hon är totalt skottfast.